Lång historia kort, var jag kommer från Gävle. Född och uppvuxen där och har jag började tidigt med alla typer av sporter. Hockey, fotboll, pingis, brottning, basket, judo, simhopp. Jag var grymt talangfull i alla sporter. Höll på med hockey längst. Bytte från Gävle Godtemplare till Brynäs när jag var 16, tror jag, hamnade i Brynäs. Där spelade J18, J20 och så kom jag upp i Brynäs A-lag 1980. 1982 tror jag. Och så spelade jag, tror jag, 11 matcher som junior 1982-83. Och sen gjorde jag knät på sommarträningen 1983. Och i det lilla med 3 gånger faktiskt. Så att det var, jag fick 15% invaliditetsnedsättning på knä när jag var 19 och ett halvt, 20 år någonting där. Och då frågade Kurt Larsson mig på kansliet på Gävle Godtemplare, GGIK, en gammal klassisk förening, med att jag ville träna B-juniorerna som det hette på den tiden. Nu heter det J18. Stackars sata får jag väl säga. Jag var ju 20 då och de var 17-18 år. De var 65-er, 66-er. Och jag hade ju absolut ingen erfarenhet överhuvudtaget, utan jag körde skiten ur dem helt enkelt. Hårt, ofta, mycket och länge. Grusgropen med slalompjäxor och myren med ryggsäckar med stenar och blyvästar och blypuckar. Och, ja, det var säkert ett helvete helt enkelt. År efter så hoppade jag upp och körde J20. Så det var 2 år. Jag låg i lumpen då. Knät gick sönder och höll på att operera om mig igen. Och vi spelade elitserien för J18. Vi spelade också det här J, alltså mot Hammarby och Djurgården och AIK och även för J20. Jag tror vi blev näst sist och fick kvala oss kvar. Men det var de 2 åren som gav mig blodad tand. Och eftersom jag hade haft ett samtal med läkaren Lennart Hovelius, som var läkare i Brynäs i många år och i Tre Kronor i många år, som sa, han hade ett snack med mamma och pappa och jag, och så sa han, ja, Niklas, knä är så pass dåligt så att min rekommendation är att han slutar med ishockey. Och det var ju en jättechock såklart. Om man är 20 bast, då tappar man ju alla sina, vad ska jag säga, jag har byggt upp hela livet kring de vänner som man har i hockeyn. Så att helt plötsligt bara, bang, då tog det slut. Och då blev jag ledare och körde som sagt var 2 år i Gävle. Jag tror jag hade 50-tal grabbar, det var väl bara 5-6 stycken som fortsatte. Resten lyckades jag döda i stort sett. Sökte Bosön, Idrottsfolkhögskolan, kom in där 1986, jag skulle gå där 3 år, och blev assisterande tränare i Väsby Hockey. Huvudtränare var Anders Sörensen, och slutade med att Väsby Hockey gick upp i elitserien, Vilda Väsby. De utökade elitserien från 10 till 12 lag och vi fick följa med upp. Fantastiskt härligt. Bussresan hem från Örebro var bland det värsta jag varit med om. Det var underbart. Och sen åkte vi ur år efter, tog inte många poäng, men det var ändå en resa. Jag var sammanlagt i 5 säsonger i Väsby. Därefter var det Boden i 3 år. Vi var 1 år ifrån att gå upp i elitserien där med. Sasse Sandström missade en straff mot AIK. När det var 1,5 minut kvar hade vi gjort mål och så hade Boden gått upp. Fantastisk resa. Och sen så hamnade jag i Brynäsjuniorerna, eller Djurgårdsjuniorerna ska jag säga. Jag var på väg att skriva på för Troja när, ska vi se om jag minns det rätt, Thomas Magnusson som var målvaktstränare och lite allt i allo där i Djurgården på den tiden. Ringer upp mig i Boden och säger att vi är intresserade av dig. Vi vill att du tränar Djurgårdsjuniorerna nästa säsong, men att det finns en baktanke med att du får kliva upp i A-laget om Lillis Lund eller Tommy Bostedt slutar. Janne Järlefelt som är huvudtränare nu är på väg att bli juniorlandslagstränare. Så att jag åkte ner och lyssnade. Peter Gudmundsson var klubbdirektör. Och Ingemar Drakensjö hette ordförande på den tiden. Vi satt och snackade på Arlanda. Jag fick ett förslag där jag skulle jobba 50% med hockeyn och 50% med ett projekt som heter Våga säga nej. Ut mot skolor. Det här med antimobbing, röka, droger och så vidare. Väldigt spännande. Så ramlade vi i Stockholm. Köpte ett hus i Väsby och körde igång. Hade ett jättehärligt år. Järlefelt blev inte förbundskapten för juniorlandslaget. Han stannade så vi körde upp med mig, jag och Järlan. Hade ett jättehärligt lag med många tuffa, riktigt tuffa spelare faktiskt. Järlefelt hade gjort ett kanonjobb med det där laget måste jag säga under flera års tid. Och hittat han och KG Stoppel hade hittat och Pajenkowski hade hittat pärlor i hela Stockholmsregionen får man säga med riktigt drivna människor, Lovén, Anger, Marcus Nilsson, Ola Sandberg. Ja, det var riktigt bra. Fimpen Eklund, tuffa spelare som jobbar hårt. Jag hade ett fantastiskt härligt år. Jag reste runt i, det var ju tufft familjemässigt. För man tränade lite senare på kvällarna och spelade matcher lördag och söndag. Tränade på kvällarna och spelade matcher lördag och söndag. Så jag såg knappt frugan någonting, men hockeymässigt var det fantastiskt.
Och sen då så hände det tråkiga på slutet här att det gick lite sämre för Djurgårdens A-lag. Så Bostedt fick lämna sitt jobb och höll öften upp mig i A-laget ihop med Stefan Lund. Vi åkte ut mot Färjestad då, det var massor med skador i laget. Jag vet att Östen Östlund, målvakten, var skadad. Och sen då året efter så var jag i A-laget, kan man säga, permanent med Lillis. Och det var också ett härligt år. Vi hade ett bra lag. Blev, tror jag, 3 eller 4 i serien. Och sen så kom då ett katastrofslutspel där vi åkte ur med 2-1 i matcher, tror jag det var på den tiden, mot AIK. Och de hade sina silverfärgade hjälmar och det var världens drag. De hade ett jättebra lag AIK med Prohaska, Patra, Vejvoda, Myran, Alström, Gossi, Gan, Fransén, Tärnström. De hade ett väldigt bra lag. Vi hade ett kanonjäng med Pelle Ekelund, Espen Knutsen. Så att det var bra matcher. Små marginaler vid torska. Så gjorde de om rollerna lite grann. Lillis hade varit huvudansvarig den säsongen och så 1-2-3 så fick jag vara huvudansvarig. Och Lillis blev mer istränare och jag blev mer huvudcoach. Och vi har haft en bra försäsong, mycket energi, vi går på is sent, men ja, jävla trevligt. Drivet, bra lag, Kjellberg, Bremberg, Micke Johansson, vi hade kanongäng på alla sätt och vis. Första matchen i AIK hemma, lapp och luckan, slutet av september, jag är laddad så in i helvete. Och matchen drar igång. Vi har haft genomgång såklart och hela köret. Tommy Söderström har gått omkring naken i omklädningsrummet som han alltid gjorde. Och han har käkat sin rider som han körde en bit av innan värmning. Den andra biten rider efter värmningen. Och så in i omklädningsrummet efter första perioden. Och jag har skrivit som satan där i båset och kommer in. Tommy Söderström sitter till höger. Tavlan är här till vänster. Så jag står och skriver och grejer och donar och har med sig. Liksom. Du vet, man har ju bara ett visst antal minuter på sig. Helt plötsligt är det någon som slår den på benen och säger: "Är du Viken, om jag ska in och ta med mina grejer, gå på muggen och pissa, käka min lilla daim eller japan, äter för något, och sätta på mig grejerna igen, då har inte du tid att snacka med mer. Lägg av och snacka nu, jag har inte tid med den mer." Och jag bara: "Okej, bra. Ja, ja. Gör vi så." Och Söderström, han liksom avbröt mig mitt i någon genomgång där i min första match för att han ska gå på muggen, pissa och sätta på sig grejerna. Tyckte jag var rätt roligt faktiskt. Det var... Så gick det till. Mm. Men fantastiskt. Och Tommy Söderström, han har ju fått lite skit för det målet han släpper in av Greger Artursson. Det är Micke Johansson som lägger in en riktigt dålig passning. Jag tror det är Thomas Johansson som backar in för långt. Skottet är ett riktigt bra skott som toppen på cirkeln. Ett skott som säkert Tommy tycker att han ska ta. Men om vi lägger ihop alla jävla grejer som Tommy gjorde den här säsongen och tar oss dit, så hade vi aldrig tagit oss så långt om inte Tommy hade stått på skallen med hur många gånger som helst. Och det var det någon som exploderade när vi spelade dåligt och kom fram till båset eller i omklädningsrum och ställde krav både på sig själv och på sin omgivning på ett riktigt bra sätt, så var det Tommy Söderström. Fantastisk kille måste jag säga. Wow, snacka om vinnarskalle. Att det kan bo så mycket kraft i den där lilla kroppen, det tror man inte. Herregud. Vi gick till final mot Färjestad och den finalen mot Färjestad vet ju alla hur den slutade med straff. Tänkte jag säga straff. Den slutade i förjävligt helt enkelt. Det var ett enormt slutspel 1998. Där vi slår HV71 i femte avgörande matchen hemma. Där vi slår Modo i femte avgörande matchen hemma. Och där vi i femte avgörande matchen hemma förlorar på övertid mot Färjestad. Och det har väl inte släppt än faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så är det. Och därefter så hamnade jag i Malmö 3 år med Lillis. Vilket var både positivt och negativt. Jag borde ha stannat kvar i Djurgården tycker jag så här efteråt. Men jag tog ett beslut och följde med dit och hade helt okej okay år. Träffade fantastiska människor, men hade jag fått tag om det där så hade jag nog stannat kvar i Djurgården och fightas på. Det fanns en del saker som jag inte var nöjd med som jag kanske reagerade lite hårt på just då. Människor runt omkring som jag inte riktigt kände att jag kunde lita på till 100%. 3 år i Djurgården. Och sen då 3 år i Malmö. 1 år i Schweiz och så tillbaks till Djurgården. Och så var jag då Djurgården 02, 03, 04, 05 var det då. 3 år där. Sista året jag var tränare, ledare, coach var lockout-säsongen 04, 05. Så sammanlagt blev det 1 år i juniorlaget med uppflyttning till A-laget. Och sen då 5 säsonger som tränare i A-laget. Jag började så tidigt som tränare. Alltså problemet för mig, eller utmaningen för mig var ju när man börjar som 20-åring som ledare så har man ju liksom inga perspektiv någonstans. Liksom, vad är att vara en bra ledare? Vad är ledarskap? Vad är att
det här med att utveckla människor. Jag var ju mera fokuserad de första 10 åren på isträning, detaljer, framförallt matcher, liksom att driva på med energi. Och sen så kom det en annan period. Det var mer intresserad av systemspel. Och sen då på slutet så blev det väl lite mer ledarskap. Men jag började för tidigt och slutade för tidigt egentligen. Jag menar, när man kommer upp runt 40 och börjar lära känna sig själv, så är det väl då man kan kanske vara som bäst ledare också. Så att, men så är det, allting har sin tid. Nej, alltså, jag kommer från Gävle och var fostrad då i, kan man säga, lite grann i Brynäs. I Brynäs andan som var på ett sätt. Sen hamnar man ju någonstans genom att jag tränade i många år i Väsby och sen i Boden, så tittar man ju på Djurgården. Djurgården var extremt framgångsrika. Jag kommer så väl ihåg när vi gjorde vårt elitserieår där med Väsby och vi skulle åka iväg och möta Djurgården i Enköping. Och då skulle vi äta på samma restaurang som Djurgården. Vi pratade alltså 1987-88. Det måste vara i augusti 87 någonstans där. Och vi Väsby var ju en massa unga killar. Väldigt oerfaren de flesta. Kommer in på restaurangen och helt plötsligt kommer Djurgården in. Och Djurgården har såna elektroniska vågar på alla sina bord. Och vi tänkte, vad fan gör de nu? Oh, ja. Det är liksom, Djurgården var ju topplag i elitserien och allt sånt där. Putte Karlsson och Lasse Falk. Och... ja, men då vägde Djurgården maten då. Och redan 1987 liksom så höll man på med att försöka liksom förfina det man gjorde. Liksom, att maximera på något sätt möjligheten till ett bra sportsligt resultat. Så vi satt där och släpsa i oss våran spaghetti medan Djurgården vägde alla portioner och mycket tog, mycket drack man och hit och dit och dokumenterade och grejer. Så redan då började jag tänka, fan Djurgården, framkant, okej, okay, målvaktstränare, sportchef. För vi hade ju liksom i de klubbar som jag var, som Väsby och sen Boden och så vidare, var man liksom 1+1 skulle bli 12 i stort sett. Så man som huvudtränare skulle ju boka bussen, nästan tvätta damaskerna, planera isträningen, genomgångar och så vidare. Så Djurgården för mig då som var utomstående var ju en klubb som alltid liksom försökte söka lite nya vägar. Man hade Åke Bergdahl som president. Man hade jättespännande dräkter, man anpassade reklamen efter dräkter. Det var en joker, det var lila, det var hit och dit, det var Japp-kedja och Daim-kedja och Koko-kedja. Det hände grejer runt Djurgården hela tiden, kändes det som. Sen kanske den största delen av mitt liksom, det jag har av minnen från Djurgården, det är inne Borken var det såklart. Och det var blyvästar och det var blypuckar och det var käka orm och det var Borkens fyrkantiga frisyr och hans kaxighet och hans utstrålning på något sätt. Så Djurgården alltid var liksom lite magi för mig. Liksom. Där händer det någonting. Där liksom sker någon typ av utveckling i svensk hockey. Och jag kommer så väl ihåg det fantastiska 1-3-1-spelet, som i och för sig är ett extremt destruktivt spel. Det handlar om att vinna någonstans. Och jag tycker väl att det är bra att inte spela spel så mycket 1-3-1 egentligen. Men hur svårt alla lag hade mot Lasse Falk, Putte Karlssons 1-3-1. Och när man vinner de här finalerna mot Färjestad och Bengt Åke och Lob och Rundqvist och grabbarna står där och bara fräser och kommer inte igenom mot Garpenlöv, Challe, Micke Johansson, Ken Holt, Arto Blomsten och alla de här killarna som spelade ett sånt oerhört strikt spel. Så när jag fick möjligheten att komma in i Djurgården via Thomas Magnusson, Drakensjö och Peter Gudmundsson. Även om jag kom in i en juniorsfär så var det för mig bara wow. Och de få gånger jag kom in där 1996 in i omklädningsrummet och fick liksom lukta runt lite där bland A-lagsspelare som Jens Öling eller Janne Viktorsson och så vidare, så tyckte jag det var grymt mäktigt. Och redan då så fanns det en liksom bucklan ska tillbaks känsla. Ja, det fanns en strikthet. Och sen det ska Janne Järlefelt ha en enorm massa cred för också. Janne är ju en jätteduktig ledare och framförallt han är en duktig liksom sätta ramar kille. Ordning och reda, tacka för maten, komma i tid, hänga upp prylarna. Ha rätt utrustning på sig i rätt tid. Alla de här sakerna fostrade man genom juniorlaget rakt upp i A-laget. Och det var alltså för mig den säsongen med Järla när jag kom in och sen när jag fick komma upp. Allt det där som jag hade liksom på något sätt hört, sett, fantiserat att det skulle vara i Djurgården var faktiskt så.
materialförvaltarbiten med Mats Kellerstam, Johan Kellerstam, ordning och reda, löning på fredag, alltid rätt kläder på sig, klädkoder. Kommer in i omklädningsrummet, luktar kaffe, det är dammsuget, tvättat, kolhydrat, proteinpillerna ligger där de ska. Stolthet med skölden. Och, alltså det var för mig bara som kom från en liten verksamhet. Först juniorlaget i Djurgården, men framförallt också då, Väsby och Boden som sagt var det. Och så bara kom jag in där omklädningsrummet och bara wow. Och jag kommer så väl ihåg när Hasse Villander, vår fantastiska busschaufför som tyvärr gått bort sedan några år tillbaks, fick sin buss stripad med Djurgårdsbussen, första Djurgårdsbussen liksom. Man kände som att man var världens största och världens bästa förening. Alla kategorier liksom. Här kommer vi, bondjävlar. Lägger ner. Stick. Sen det som var för mig med Djurgården Hockey. Ingvar Putte Karlsson, kontroversiell gubbe. Jag hade inte allt för lätt för Ingvar, eller Putte ska man väl säga. Men han lärt mig också väldigt, väldigt mycket. Jag kommer så väl ihåg det här med att våga utvärdera sig själv. Att våga ställa de obehagliga frågorna till oss, till varandra. Och det är Putte fantastiskt på. Putte hade en stor tavla i sitt kontor där han hade alla träningarna, alltså 200 små rutor. Träning 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och hela vägen. Och jag, Thomas, Lillis, han och ibland även någon annan ledare fick sitta där inne nästan efter varje isträning och utvärdera varje spelare. Fredrik Bremberg, vad säger de han? 1-5. Ranking 1-5. Ja, säger han. 3. Motivera varför. Varför då? Ja, han gjorde si och så. Han var okej på träning, men jag tror han kan göra bättre si och bättre så. Okej. Lillis, vad tycker du om han? Ja, 2. Motivera varför. Rugge koll på varje spelare. Okej, imorgon, vad ska vi göra med Linkan då för att lyfta upp att en 4 till en 5? Vem gör det? Vem säger det? Och så vidare. Och det kunde ta en enorm tid det här. Men för mig är det här att ställa frågor, ständig utveckling. Fantastiskt duktig på att vi åkte iväg till Spildesboda där han hade sin sommarstuga Putte. Och hade helger där vi bara satt och pratade spelsystem, hur vi skulle träna utifrån spelsystem, bygga övningar utifrån spel med puck, spel utan puck från olika situationer. Jag uppskattar de där helgerna, jag uppskattar de där timmarna enormt mycket med laget, med ledarlaget ska jag säga, ledarna runt laget och Putte Karlsson. Det betyder oerhört mycket för mig som ledare. Så att inte bara komma dit, göra en träning, vad leder den här till? Ja, vi vet inte riktigt. Var det en bra träning? Nej, vi vet inte. Utan man hade en jävligt tydlig plan. Vad vill vi göra med varje minut på isen? Och det blev ju lite slentrian där också. Och då var både Lillis, Thomas, men framförallt Putte jävligt bra på. Vad gör vi nu? Vad ska det leda till? Vad är det tänkt med den här övningen? Problemlösningsövningar. Styr inte upp övningarna för mycket när vi kör en övning. Det är klart att det finns ett mål, men låt spelarna själv bestämma hur man tar sig från A till B. Du ska inte behöva bestämma det. Låt kreativiteten och spelarna göra. Så det var helt nya grejer för mig. Jag var ju helt inne på det här med att bygga övningar som kuggar i varandra. Det såg snyggt ut på isen. Så att man har tittat så tyckte man, jävla vilka bra isträningar. Men vad ledde det till i själva spelet egentligen? Vet inte. Men när man väl kom in i Djurgården Hockey, otroligt, vad ska jag säga, matchlikt resonemang hela tiden. Och jag kommer ihåg också när jag var huvudtränare eller när jag var coach, vad man nu kallar det för, så hade jag någon sån här sekvens när jag släppte in fjärde kedjan Västerås borta, 10 minuter kvar. Och när det var matchen var slut, vann 5-1, 6-1 och jag var nöjd. Då kom Putte Karlsson nedspringande och skrik. Vad i helvete håller du på med? Är du dum i huvudet? Hur fan kan du skicka de där signalerna? Och jag bara fattade ingenting. Vad fan? Det är helt fel signaler till laget. Man ska spela klart hela matchen, skicka signaler att vi jobbar. Kan inte slänga in de här fjärde linjerna och bara liksom skicka signal till publiken att vi tar inte det här på allvar. Hit. Jag fattade ingenting i början. Putta din tanke med liksom att fan, man ska förtjäna sin istid, förtjäna sin plats. Man ska inte liksom bara få spela för att laget leder. Utan... Ja, han hade många idéer som jag liksom bara på något sätt tog en stund när det sjönk in i min lilla hockeyhjärna där. Det var en krävande miljö för både mig som ledare och för spelarna, vilket jag tror att det var ett arv som Djurgården har haft under många år, att det var en ledarstyrd organisation istället för en spelarstyrd organisation. Ledarna var jävligt starka.
Utan att vara dumma på något sätt, tvärtom. Ville alla spelares bästa hela tiden, men det var väldigt, väldigt ledarstyrd organisation. Och jag kommer ihåg de där, vi var ju, det var ju, jag vet inte vem som kom på den, det var Leffe Larsson, vår fystränare vid det tillfället, om det var Putt eller jag eller Lilles, men hur som helst, vi körde på Bosön väldigt mycket och vi tänkte att vi skulle låta, eftersom Stockholm är en ganska stor stad, det tar tid att åka in om man bor lite utanför, en halvtimme hit och en halvtimme dit och så vidare, så skulle man få ett större eget ansvar. Så vi skulle börja med att vi skulle köra punktläger på Bosön, 3 stycken varje sommar. Man testade av spelarna, man fick 3 veckor att träna själv utifrån vad du behövde göra och vad jag behövde göra. Och sen så följde man upp det med 5 dagar på Bosön. Och de här 5 dagarna var 3 pass, 3 pass, 3 pass, 3 pass, 2 pass. Så man skulle hinna med en jävla massa träningar. Och vi hade väl någonstans där satt upp bilden lite för hårt. Jag tror liksom spelarna, du vet, tog sig knappt igenom den där veckan. Men det var en enorm kraftsamling, så inga spelare vågade komma dit och var i dålig form. Och dessutom då, så om man var i dålig form och hade slarvat, märktes på testerna, då fick man Vikegård och Lund efter sig ett antal dagar och så fick man då betala extra för det. Jag tror det bara Linkan som lyckas med det. Men de där grejerna var också banbrytande, för det var ingen annat hockeylag i Sverige som hade modet att släppa laget att träna själv. Utan alla hade ju liksom träning tillsammans varje dag. Så att den där typen av sommarträning var fantastisk. Och så de här lägren på Bosön där man var från morgon till kväll, från morgon till kväll, från morgon till kväll. Djurgårdsmärket, äta ihop, göra saker ihop. Det stärkte verkligen gruppen. Efter att vara borta från Djurgården i 4 år, 3 år i Malmö, 1 år i Schweiz, så frågade Mats Valtin om vi ville komma tillbaka. Så jag var väl nära att skriva på för ett annat lag där nere i Schweiz. Framförallt Lugano eller Rapperswil, men familjen ville hem så det passade bra. Sålde huset med rekordfart nere i Falsterbo som vi knappt bodde i. Frugan höll på att gå upp i atomer för att hålla på med det huset i 1,5 års tid. Och så hittade vi det här huset i Sigtuna. Och när jag kom in då i Djurgården så var det, ska inte säga att det var lite annorlunda. De hade vunnit 2 SM-guld, 0-0-0-1. Och så hade Kenta varit där och gjort ett gott jobb. Man åkte ut tidigt i slutspelet och så fick man börja om lite grann. Jag fick med mig 2 jätteduktiga ledare, Robert Nordmark och Johan Garpenlöv. Och vi fick stuva om det lite grann. Det tog en stund innan vi hittade vår identitet, för då hade man varit ute i det här torpedhockeyn en stund. Och vi skruvade väl lite i det spelet. Det hade säkert kunnat gjorts bättre både från mig och Valtin i det här. Och jag var väl kanske inte helt nöjd med truppen heller. Jag tyckte vi hade en del spelare som inte riktigt höll Djurgårdsklass. Det som var intressant då var att vi åkte ner till Lugano alla de här 3 åren i slutet på augusti, början på september. Och ganska roligt faktiskt det där. Vi hade fått stryk mot Brynäs tror jag. Vi hade en målvakt som hette Joakim Gage. Det var år 2 jag var tillbaka där. 2003 måste det vara. Så har vi träning dagen efter. Fick stryk med 6-7-1. Målvakten var inte bra. Alla var nervösa. Tom Engström, Valtin, alla tyckte hur ska laget klara sig i år i elitserien och hit och dit. Målvaktssidan, hur ser det ut? Det spelar ingen roll. Vi står där efteråt, efter träningen. Och jag har en kaffekopp i handen och dörren lite öppen. Och så är det en av grabbarna som säger, jag tror faktiskt det är Fimpen Eklund som säger det, men jag inte minns helt fel. Som säger, Bengan, du, jag har ont i höftböjan så att jag kan inte träna eller spela ikväll mot TPS eller Lugano, vad vi hade. Då säger Bengan så här, grabbar, känner du till, och det var en annan kille också som sa, jag har också ont i höftböjan. Då säger Bengt Gustafsson, läkaren i Djurgården, att känner du till Stefan Pellström? Ja, det gjorde han mest. Jag har aldrig sett honom, han slutade för många, många år sedan. Så där. Ja, det är i alla fall derby på Jannesov mellan AIK och Djurgården. Och det är fullsatt på Hovet och det har gått 10 minuter första perioden. Och Pellström kommer in i båset och slänger upp skenan och säger, kolla min skena, den sitter löst. Nej, den sitter inte löst. Kör ett byte till, kommer in. Kolla min skena, den sitter löst. Nej, den sitter inte löst. Tredje svängen, då tar Stefan Pellström av sig skridskon och så känner Dr. Gustafsson på fotleden och säger, fan, fotleden är bruten. Det är Djurgårdshandare. Och här plötsligt på slutet så säger Fimpen Eklund att, vad fan, om det nu var Fimpen. Jag kan nog lira ikväll, bara jag stretchar lite grann. Så han gick från att vara sjukskriven till att Bengan drog en metafor som säkert är lite överdriven. Men som handlar lite grann om att Djurgården känner man inte efter. Och så blev han spelklar.
Det tycker jag är troligt. Det är bättre än Joe Labero. Ja, spelare som har ont i höften och sen då 3 minuter senare efter en metafor eller en anekdot ska jag kalla det för, så är spelarnas spel klara. Och då står jag utanför med kaffekoppen och bara skrattar så in i helvete. Jag tänkte, satan, det här var roligt alltså. Bengans pratar med spelarna, spelarna blir friska utan att han rör dem överhuvudtaget. Och då sa jag att vi måste ju på något sätt tratta ner de här värderingarna. De här sakerna som alla säger sitter i väggen eftersom Lasse Löskom, tandläkarna var där i 40 år och Bengarna var där i 40 år. Alla var där i länge. Kellestammarna var där länge som helst. Men alltså, vi måste ju på något sätt få ner vad står Djurgården Hockey för. Vad är våran värdegrund? Hur vill vi uppfattas både internt och externt? Vad är okej och inte okej? Så det gjorde föreningen efter påtryckningar från oss ledare. Så gjorde man en värdegrundsprocess som Centrum för högpresterande system höll i. Och då var alla med. Styrelsen med Carl-Henrik Svanberg. Hela A-laget med ledare, hela kansliet, alla ledare i föreningen. Så vi var väl en 60-70 pers som körde, om jag inte minns fel, 2 heldagar på Globhotell. I kant med att vi körde en kräftskiva också där. Och trattade ihop 4 stycken värdeord. Och sen att vi ville ha, alltså verksamheten ska ha en SM-guldsnivå på det man jobbar med. Om man är på kansliet eller på, och det gällde alltså från A-lag, J20 och J18. De 3 elitlagen i föreningen. Djurgårdsmentalitet, Djurgårdsambition, Djurgårdskompetens och Djurgårdstradition. Makt är en akronym. Djurgårdsmentalitet handlar mycket om att hitta rätt människor som tävlar hela tiden, som vill bli bättre, som vill utmana sig själv. Djurgårdskompetens eller Djurgårdsambition, det är ju att vara lyhörd, alltså att kunna vara coachbar. Djurgårdskompetens handlar mycket om att, vad ska jag säga, möta människor, du representerar Djurgården, se till att stanna upp och ta lite tid med människor som vill prata med er. Det spelar ingen roll om det är supportrar, sponsorer eller ungdomar som spelar i föreningen. Var en ambassadör. Inte behandla alla som du själv vill behandla, utan behandla de som kommer till dig unikt, precis som de ska bli behandlade. Och sen då Djurgårdstraditionen, det handlar mycket om att liksom gå utanför komfortzonen både som ledare och spelare. Att det är okej att prova, okej att misslyckas. Jag tyckte det var häftiga ord. För mig betyder det, vi jobbar ju med de där orden hela tiden. Där ovanför och mellan, alltså hur ska vi vara, vad vill vi, så finns det det vi ska göra. Hur ska en isträning se ut utifrån värdegrunden? Hur ska våra resor se ut utifrån värdegrunden? Hur ska våran kost se ut utifrån värdegrunden? Hur ska rehab se ut utifrån värdegrunden? Hur ska matcherna se ut utifrån värdegrunden? Allting landar i våran makt, Djurgårdsmakt. Mentalitet, ambition, kompetens och tradition. Och det där var jävligt skönt tycker jag för mig att få luta sig mot som huvudtränare och som assisterande tränare och allting. För vi kunde ta, är det verkligen Djurgårds ambition på den här spelaren? Är det verkligen Djurgårds mentalitet att göra på det sättet? Är det verkligen Djurgårds tradition att hela tiden liksom göra samma sak? Ska vi inte vidareutveckla den här grejen? Så att, och sätta upp en Djurgårdsnivå på den, alltså en SM-guldsnivå när vi backcheckar. Vad är att backchecka hårt egentligen? För säger man någonstans att vi ska jobba hårt så har ju alla en egen uppfattning vad hårt är. Linkarna tycker det är att jobba hårt. Medan Simon Ölvestad tyckte att jobba hårt var något helt annat. Så man måste komma överens om vad är att jobba hårt? Vad är att spela disciplinerat? Vad är att spela noggrant? Vad är bra försvarsspel? Så att sätta beteenden på alla de här orden, det är ju en jätteutmaning. Men när man väl kommer en bit med det där, så att det liksom blir en sanning i gruppen, så blir det jävligt spännande. Så jag tyckte vi kom en bit med det där. Det var ju ett tufft andra år, för då var det lockout och då kom Boyle och då kom Marre och då kom, det kom lite gästarbetare in i truppen. Men vi jobbade fortfarande med SM-guldsnivå. Och jag vet inte riktigt hur länge den där värdegrund, SM-guldsnivån, makt levde i Djurgården. Jag vet att KG Stoppel jobbade på hårt med den på juniorsidan. Men jag tror att man tappade bort den där någonstans på vägen. Jag tror inte att varken Särkjärv eller Challe eller framförallt inte Hardy jobbade speciellt med, för det hade man aldrig åkt ur. I många föreningar så blir det ju en, det blir ju floskler liksom på något sätt. Vad är en brynäsare? Vad är en djurgårdare? Vad är en läxing? Och så vidare. Men Djurgården hade ju verkligen det. Det var ju liksom inte filma, inte gnälla, aldrig fuska, gärna jobba extra. Jag menar, när jag var tränare i Djurgården där 98,
97-98, även 02. Jag menar, vi hade spelare som till exempel Niklas Kronvall. Han fick man ju bromsa hela tiden. Det var liksom för mig djurgårdare. Jag menar, vi säger att det här är det som ska göras varje vecka. Ni får stöd med fysen, ni får stöd med kosten, ni får stöd på isen. Sen sätter man in på banken. Det är extra träning som man gör själv. Och när det blir en sån som Niklas Kronvall, när träningen, matchen tar slut 21:30 på kvällen, man har käkat lite grann och allting, ja, då gick han upp och körde knäböjebänk, och inte bara han, flera andra, fram till 22:30, 23 på kvällen. Det för mig var djurgårdare. Liksom alltid lite extra. Och inte bara att man blir som en skockfår, utan även att man ställer frågor till ledaren. Varför gör vi det här? Vad ska det leda? Men inte bara varför då, varför då, varför då? Utan ett positivt syfte. För man vill verkligen veta och förstå varför vi gör de här övningarna. Varför ska vi spela på det sättet? Jo, vi ska pressa så för att ta fast pucken där och därifrån ska vi vända på det sättet. Ja, då förstår jag. Bra. Så jävligt vetgiriga spelare som är beredd att göra lite extra. Och som någonstans kan ha en sån oerhört stark lojalitet med föreningen. Så allt du ser, allt du hör, det stannar i omklädningsrummet, vilket skapar en enorm trygghet. För i ett omklädningsrum, där sker det. Det är skilsmässor, det är folk som blir sjuka, det är besvikelse. Det är en sån dynamik i ett omklädningsrum under säsong som gör att där måste det finnas en trygghet. När du öppnar dörren och går in i omklädningsrummet så ska det kännas som att det här är din familj. Här löser vi saker och ting. Här är det högt i tak, men alla vill ditt bästa. Alla är precis lika värdefulla som människor. Så man har olika roller på isen. Där man är bättre eller sämre. Spelare första, andra, tredje, fjärde. Men att skapa den här dynamiken. Det var ju det jag tyckte Djurgården Hockey var. Shit, man var ju så oerhört stark som grupp. Liksom. Man löste det. Och det var absolut inte smärtfritt på långa vägar. Och jag fick mina smällar till höger och vänster. Bara för att laget ska bli bättre. Liksom. En djurgårdare sätter jobba lite extra hårt. En djurgårdare sätter in saker på banken. För att det ska man ha nytta av längre fram. Det tyckte jag var en djurgårdare. Nej, men alltså det som händer i ett omklädningsrum är så fantastiskt här. Det är klart att det är massor med skratt. Och det drivs med varandra. Och det sätts upp hit och dit och allt möjligt. Vi hade ju Putte Karlsson. Han samlade ju hela laget en gång där. Först samlade han ledarna och vi trodde liksom det var något hemskt som hade hänt. Vilket det här var också otroligt roligt tyckte jag. Ingvar Putte Karlsson, sportchef, samlade mig, Lillis, ja hela gänget där inne. Och Putte sitter och är alldeles deppad. Och det var Christer Magnusson från styrelsen som samlade oss och säger, ja, vår sportchef har blivit polisanmäld. Och vi tänkte, vad fan har hänt nu? Putte polisanmäld? Ja, för att hans granne anmält han, för han har sågat ner 3 stycken almar i stugan. Och vi började skratta så in i helvete. Tänkte, vad fan, Putte. Och Putte, det går att skratta åt och det är allvarligt som passan och allvarligt. Så sa jag, ja men det är bra, då vet vi. Ja men sportchefen vill att vi tar det här med laget ifall det kommer ut i tidningen. Jag sa, nej men vad fan, tar det med laget? Grabbarna kommer inte bry sig ett smack om det här. Jo, sportchefen vill det. Så Christer Magnusson körde samma sak med lagen. Ställde upp, satte hela laget där. Putte satt sig på andra sidan i en soffa som fanns där bakom en vägg. Ja, sportchefen har bett mig hålla det här mötet och berätta att han är blivit polisanmäld. För att han har sågat ner några almar i sin stuga. Vet, i Viktorsson och Challe och grabbarna var ju på att skratta så harmynta. Det var ju något helt sjukt. Vet. Alla är uppe och dö av skratt. Och Putte satt där bakom och frusta. Så de närmsta veckorna efteråt, det var ju så här utklippt och trädkramare på dörren. Och var rädd om allting som hade att göra med träd satt på Puttes jävla dörr där. Liksom. Det kommer jag så väl ihåg. Det är lite sånt där som kan ske. En liten grej bara. För min egen del när det kom en bit fram det 2004 och Mats Valtin som är en fantastiskt duktig ledare lämnade för Rögle som huvudtränare. Och så då var jag lite småsugen på att få ett ännu större ansvar och kunna påverka saker mer. Så jag pratade med klubben och klubben pratade med mig också såklart. Så då blev jag huvudtränare nästa exportchef. Vilket så här i efterhand kanske var att ta lite vatten över huvudet lite grann. Jag hade fantastiska assisterande tränare. Det är fel att säga assisterande, för Garpenlöv och Nordmark som var närmast mig, de liksom är ju så mycket tränare som det uttaget går. Men tränarkollegor. Men det blir väldigt mycket telefon, det blir väldigt mycket media, det blir väldigt mycket agenter, det blir väldigt lite det som sker på isen. Och jag tror i och för sig, om vi ska spåra ur lite grann och prata lite annat, så tror jag att i framtiden på elitnivå så kommer det vara 2 sportchefer. Man klarar inte av att följa varje lags träning, scouta, relationer, sport, media, sponsorer, supportrar. Det blir för mycket.
de här 100 timmars veckorna döda folk, och då har man en sportchef i 2-3 år, så måste han säga god kväll. Istället för kanske måste man dela på det här jobbet med 2, då kan man ha en, ja, eller så måste det bli som i Skellefteå att man är som Lasse Johansson, man bestämmer över laget men man är en bit ifrån, heter det, ungefär som Alex Ferguson, och så har man sin armé med människor som jobbar. För det är så pass extremt krävande jobb. Så det är 2004 någon gång där i november. Jag hade spelat 15-20 matcher, så åkte jag och Helena bort till Fribergs herrgård där borta. Och jag hade det väldigt trevligt. Frugan bäddade ner sig där i ett bubbelbadkar med en flaska champagne en lördagkväll. Och jag sitter i sängen och jagar spelare. Och pratar med Marty Turco och Boyle och allt möjligt. Vatten, hon hade hinner väl spola nytt vatten typ 12 gånger. Var som ett russin där frugan i bubbelbadkaret. Jag dök aldrig, kom aldrig ner där, utan de fick komma upp istället. Och då kände jag någonstans, liksom, fan, inte ens då kunde man koppla bort det. Det bara går hela tiden. Och det är ingen undanflykt. Jag visste, precis vad jag gav mig in på. Det var bara det att det var så många säsonger. Det var min 21:a säsong som ledare, och det liksom bara smattrar på hela tiden. Lovisa är född i Stockholm, Ervida är född i Boden, Vilma är född i Malmö, den bott i Schweiz, köpa nytt hus. Det blir en jävla belastning på alla. Och jag tyckte det var jätteroligt, och någonstans kände jag mig lite så här att fan, jag har bra koll på det här. Bra människor runt omkring, jag trivs bra i Djurgården, jag trivs bra med det jobb jag gör själv. Men lite nyfiken på vad finns det utanför hockeyn. Aldrig gjort någonting annat. Aldrig hållit på med någonting annat. I kombination med att jag tror att det är viktigt att familjen får landa någonstans, bo kvar över många år. Så att vi resonerar där, jag och Helena, i 1,5 dygn och kommer fram till att nej, men jag slutar. Jag hade ingen aning om Djurgården Hockey ville erbjuda mig ett nytt avtal, men hur som helst så säger jag att jag slutar. Och jag kommer väl ihåg när jag gick upp till Tommy den en gång i, ja, kan det vara början på november, och sa att du, jag tänker lägga av som tränare. Och Tommy ställde frågan direkt, men vad ska du vara tränare då någonstans? Nej, jag ska inte vara tränare någon annanstans. Jag ska sluta som tränare. Va? Du är bara drygt 40 år gammal. De flesta börjar som tränare nu. Nej, men nej, jag ska sluta. Och så gick den 3-4 veckors tid, och sen så gick vi ut officiellt med att jag skulle sluta. Och jag har nog aldrig varit så kreativ som jag blev då. Mådde oerhört bra i situationen att vara hockeytränare. Jag visste att det var mina sista månader. Jag visste att någonstans löser det sig. Jag hade gjort lite TV3 hockey-VM med Åkesson och Unger och grabbarna. Så att, det var 3,5-4 fantastiska månader, och jag tyckte vi gjorde ett ruggigt bra slutspel då också. Vi slog ut Timrå och sjunde avgörande matchen. De hade Zetterberg, Modin och Kiprosov och en jävla massa spelare. Det var fantastiskt härligt. Och sen då gjorde vi faktiskt bra match mot Frölunda med Henke Lundqvist, och de slutade med att de vann. Vi hade många skador då i Djurgården. Jag tyckte faktiskt vi fick dem dit vi velade, men hade inte riktigt marginalerna med oss. Jag tror vi fick styrk 2 eller 3 matcher på sadden, tror jag. Det var riktigt tajta matcher. Sen vann Frölunda SM-guld också. Patrik Thoresen var jäkligt bra då. Det var många som var bra då. Så var det. Att jag slutade som hockeytränare för att jag var nyfiken på vad som fanns på andra sidan. Och sen då också någonstans att jag kände att jag behövde nog komma ifrån det här. Både för mig och för familjen. Och det har jag inte ångrat faktiskt. Absolut inte. Det var fantastiska år. Jag har gjort massor med saker på sidan om. Så här. Jag tyckte att det var otroligt häftigt när Djurgården gick till final för ett antal år sedan. När man någonstans gick ifrån det spel som Hardy ville spela, som jag uppfattade. Det här är min personliga uppfattning. Och började spela ett lite mer smart spel lite längre bak i banan. Man kunde smyga underifrån. Kryger var bra, Josefsson var bra. Men framförallt så började målvakten Gustav Vessla att spela ruggigt bra i slutspel. Och det tog dem hela vägen fram, och det hade varit så häftigt med ett SM-guld till för Djurgården då på något sätt, som kom väldigt oväntat. Helt plötsligt man hade kört en låg budget med Särkjärvi eftersom det var ett stort underskott efter lockout-året. Vilket jag tyckte var fel. Jag tyckte man skulle ha satsat på något vis. Strunt samma. Fick den här lyftet. Men sen efter det på något vis så stannade allting bara upp, och jag kände att energin i gruppen bara försvann. År 2 så åkte man ur i första omgången mot Luleå. Tajt, tufft. Och sen år 3 så kändes det som att det var ingen energi alls kvar i gruppen. Och jag hackade mycket på Hardy Nilsson då, som jag tyckte inte skickade de här signalerna att det här är viktigt och få laget att jobba hårt. Många spelare som jag uppfattade som
ja, Selin och Brodin och Åberg och många spelare blev bara sämre och sämre och sämre och sämre. Det kändes som att det var inget tryck i gruppen överhuvudtaget. Jag kommer ihåg att jag sa att om vi inte gör någonting, om inte Djurgården gör någonting åt sin identitet, det vill säga leda sidan och få fart på det, så kommer det ta en ända med förskräckelse. Så tight är elitserien. Det skiljer bara en poäng eller till exempel ett mål sista omgången mot Linköping. Hade Djurgården haft lite mer energi så ska man lägga högt upp i tabellen, kände jag. Och identiteten i laget bara försvann. Ja, det var en nedåtgående spiral som jag tror ingen i Djurgården riktigt, riktigt tog på allvar. Vi är ju Djurgården. Vad fan, inte kan vi åka ur? Va? Det löser sig på något sätt. Någon gör ju ett mål. Marcus Nilsson. Men sen blir det ju panik. Och då tar man bort Hardy, sätter in Sabel. Och då har man till 12 skador när man sätter in Sabel. Och så blir det bara jättejobbigt på slut och Challe vill inte och så kommer Challe in och så har man då först Hardy, sen Sabel och sen Challe. Det är tre ledare på en månads tid som ska börja jobba med sitt ledarskap och då är cirkusen igång och så förlorar man matchen i kval och sen är man ut. Därför menar jag att det här är ett styrelse. Jag kan inte säga att jag var absolut inte världens bästa och jag hade önskat kanske att styrelsen hade tagit mig i hampan vid flera tillfällen också, men när man tar bort en människa som Johan Garpenlöv, som jag vet att det är lite jäv i det hela för att jag är en väldigt bra kompis med Johan. Men Johan kan vara en jobbig jävel. Johan är en sån som ställer frågor. Oavsett om det är kompis eller inte. Men så, du, det vi gör nu, vad leder det till? Hör du, har vi sagt att vi ska spela på det här sättet? Det här är ingen bra isträning. Varför får han spela för? Varför får inte han spela för? Och de människorna måste finnas kvar i en organisation. De måste finnas kvar i ett lag. De som är jobbiga att ha att göra med. För det är de som liksom på något sätt, ja visst fan, han är dyngjobbig. Jag kastade telefoner i väggen när vi skrek och vi hade oss under de åren när jag och Johan och Robban var ihop. Men hur viktig som helst. Så jag uppfattade det som ett extremt svaghetstecken från Djurgårdens skull. När inte Johan, efter VM för 4 år sedan, inte får vara kvar. När Ola Josefsson ringer upp och säger att tyvärr, vi har inte lön eller vad fan, ursäkta han sa till Johan. Det var tecknet för mig. Nu går det åt helvete. När man tar bort en enda som jag uppfattar det i Djurgården som vågar ställa frågor till Hardy och övriga ledare. Vad håller ni på med? Där var början till slutet. Sen kan jag väl säga så här också. Jag vet att man har det oerhört tufft i Stockholm när det gäller träningstider, möjligheter, ekonomi. Svårt att generera pengar på hemmamatcher, kiosker, allting. Jag har varit precis där själv. Och nu är det säkert tuffare än någonsin. Men jag tror inte man gör maximalt med de förutsättningar man har heller. Tränar man maximalt bra på isen? Tränar man maximalt bra på sidan om? Har man en maximal utbildning på juniorsidan och på A-lagssidan? Tillåt mig tvivla faktiskt. Jag hoppas och tror att Djurgården kommer tillbaka, men det kommer ta tid. Jag hoppas att man har tillräckligt ambitiösa ledare. Jag hoppas att Challe är tillräckligt ambitiös. Att Challe orkar lägga ner väldigt massa tid. Det är som jag sa tidigare, det är en fruktansvärt tuff roll. Det är 80, 90, 100 timmars vecka. Men om man inte är beredd att jobba det, då ska man göra något annat. Särkjärvi har en nyckelroll på juniorsidan såklart. Han måste producera i stort sett färdiga topp allsvenska spelare. Inte halvhyfsade i honom. Han måste ta fram landslagskillar. Särkjärvi ska ha 6-7 junior VM-spelare i sin trupp varje år. Jag vet att det flyr 15-20 spelare från Stockholm varje år. TV-puckare som har varit duktiga som går ut i alla hockeygymnasier. Det är ett jätteproblem. Av 45 spelare som spelar i vita och röda lag i Stockholm så försvinner hälften iväg till andra klubbar varje år. Vilket gör att AIK och Djurgården får dela på mycket färre spelare. Men det är ändå ett krav. Det ska levereras spelare. Det ska levereras toppspelare och det är Särkjärvis jobb. Och sen ska de matas in då i Sabels trupp där uppe. Sen kan man komma till den stora grejen. Jag förstår att man blir avundsjuk på de fotbollsarenor som byggs och så vidare. Hovet är ju en skitarena egentligen. Globen är en dålig hockeyarena egentligen. Man skulle ju tjäna på såklart att få bygga en arena någonstans i norrort kanske, även om det är AIK-land eller söderort, spelar ingen roll egentligen, men hitta någonstans och dela på en arena med AIK. Att man, jag vet att det är extremt starka känslor, jag vet att det här är bland de här som är hardcore-fans är väldigt, väldigt jobbigt, men kan inte de Milan dela på arenor? Det finns ju massor med exempel runt omkring i världen när man är extrema konkurrenter eller tävlingssituation, så borde Djurgården och AIK kunna göra en gemensam sak och skapa en arena som genererar både enormt bra förutsättningar för träning och enormt bra förutsättningar för att tjäna pengar. Gör man inte det, då kommer det aldrig gå att behålla ett bra elitlag i Stockholm.
två elitlag ska jag säga. Och jag tror också för svensk hockey, när det gäller hockeyligan, så måste hockeyligan hjälpa till. Hjälpa Djurgården, hjälpa AIK att bedriva verksamheten, skapa förutsättningar ska jag säga. Och jag hoppas att hockeyligan så småningom kan cherrypicka, att man kan säga till, vi vill ha Djurgården i elitserien. Punkt slut. Det behöver elitserien. Det är någonting sjukt när de som går upp, Leksand har en underskott på 150 miljoner och de som åker ur, Timrå, har ett underskott på 80 miljoner. Så att det, liksom, det är inte hälsosamt det som sker där under. Så att på något vis måste man ju skapa riktigt tydliga ramar för att få spela elitserien. Man ska ha liksom ekonomin under kontroll, man ska ha en arena som uppfyller det och det. Man ska ha en viss budget upp och en viss budget. Alltså det måste struktureras upp vad krävs för att spela elitserien. Säkert samma sak i allsvenskan. Och på det sättet kanske man så småningom kan plocka upp ett lag som Djurgården om de inte har kraft själv att gå på egen kraft. Då. Men jag tror att landsorten har riktigt svårt att förstå ändå att det är klart att 25% av all hockey spelas i Stockholm. Men förutsättningarna för att bedriva utveckling i Stockholm är mycket, mycket svårare. Förutsättningarna för att tjäna pengar på sporten är mycket svårare. Jobbigare för fansen att åka in med tullar och parkeringar och avstånd. Allting är tuffare i Stockholm. Men det är ändå navet för svensk allt. Näringsliv, media, rubb och stubb. Så det måste finnas bra lag i Stockholm. Och Djurgården är Sveriges finaste förening. Så att de ska vara där. Så är det bara.